vrider inåt. Ett avslut, och vilket avslut! Och Ilic in med den. Och där, vilken räddning från Michael Hartmann. Större förlust där de känner att de inte... Här kommer Leo Englund på språng förresten, med en vänster fot. Och med... Där är skottläge återigen alltså. Det svänger fort i den här matchen nu. John Junior vänder ut in på Patrik Johansson. Skjuter, räddning från Michael Hartmann. Men det ska komma skott här. Också ut och där istället. Nästan samtliga Linköpingsspelare i muren. Då kommer Hellström med frisparken. Bra räddning från Michael Hartmann. 5 mot 4, Kiddo. Sätter in bollen mot Bekenne. Englund är fri, missar! Vilka... Försöker hitta ut. Ja, jobbar att få bollen istället. Kevin Kranz. Och två chanser faktiskt. Så där. Då kommer han lite ur vinkeln här. Ska ha ur snäv vinkel. Det gör det skickligt och lägger en part. Men så rädda på returen så är det nu. Tomba är fri bort i delen av straffområdet. Skjuter skott och jätteräddning av Hartmann. Bra läge för John Junior som tar sig in i straffområdet ganska ensam. Men och så vrickar han fram den här, och då kommer avslutet. Och Michael Hartmann tipp. Vänstern, det är bra inlägg! Michael Hartmann har den här bollen. Vi får se. Bra spelat här! Johannes Nilsson! Lägg här, och Karelius kan göra mål igen. Fantastiskt! Backa bort till Kjellan, Kjellan. Skjuter, och det är faktiskt stolpen. Mutumba, inte offside, här kommer mål. Nej. I alla fall, de lyckas bra med det också. Simon Johansson med bollen i offensiv straffområde. Dyker in framför Mark. Lång fin crossboll, ingen flagga uppe. Och jätteräddning på Hartmann, och så räddas det. Kast för en del av dig idag. Som ska försöka ta sig förbi Rudin också. Kabundo, vilken aktion. För en kvittering, Kabundo. Och bra räddning från... Ja, vi lyfter igen. Och då sticker Florén, Bukenya. Och... Här är en skott. I spark. Och då kommer en kontringschans istället här. Vi landar först på den här, eller är det Hartmann? Här! Det är ett friläge för Utan Lundberg för sitt tredje mål i matchen mot Michael Hartmann. Och Hartmann räddar. Det är med en kort variant till Abdulrahman som skjuter ett skott som Hartmann sträcker ut. Possession, samtidigt som Frank Spahn gör. Lägger upp för Johansson, missar. Avslut här, gör det bra. Hartmann sträcker ut. Har vi en varning också att vänta på Patrik Johansson. Jonathan Lundberg med avslutet, bra räddning från Hartmann. Däremot Simon Johansson har haft med boll. Johansson mot Spahn. Missar. Kallt utav Hartmann. Så kommer ut på den. Det är nog ingen offside här. Och Hartmann kommer ut. Dung går ner som högerback. 22. Utanför att kunna skjuta, lyckas inte med det. Hartmann är ute på lite utflykt. Och gör det ju bra här, Michael Hartmann. Han inser form.
det är nästan en boll som är bra slagen skulle jag säga. Och här är en kollision mellan Kostic och Brandi Marti kom in sent i den duellen. Men ingen avblåsning. Här är Hartmann. Gebar lyfter den långt mot Svensson. Michael Hartmann. Långbollen från mål går ner till Michael Hartmann. Avslut för Linköping. Så när 2-0. Bara undan. Och Karim skickar den så långt han bara kan. Men den kommer tillbaka lika fort. Den här igen och gasar. Mot Omba. Har han pulver kvar? Nu kommer målvakten ut här. K. En bajetare kan komma igenom där. Nu missade passningar. Nu kommer kanske Kostic igenom här. 8 minuter. Bra. Amerikanska. Press högt. Det är ingen offside. Fortfarande en 0-1-ledning på Linköpings arena. Hartmann långt ut. Målmodigt här är Koa Ko på språng. Hartmann kommer ut fint och skickar den där tinka. Larsvik har bra koll där och spelar hem till Hartmann. Ut till Jakob. Till Michael Hartmann. Yashari. På bollen där. Låson Saba. Kvarten här. På Kenya. Hartmann. Yakuto. Målvakten från i fjol när City tog steget upp till Division 1. Höll nollan i 18 av 20. Under. Intressant. FC Linköping City. Senaste matchen mot Sollentuna. Jag försöker att kliva förbi Rudin. Hem till Hartmann. Hem till Hartmann. Hartmann lägger ut till vänster. Sägs att han är en av de största talangerna. Yeah. Och sen kom mål nummer 2 i 82 innan Uchena Ike. Skellefteå har alltså bara vunnit en match hittills den här säsongen. Men nu bra är han, målvakten hos gästerna. Passar in ett mål, men den går fram. Ja, men väljer du hem till målvakt Hartmann. Aldrig kul för en tränare i form av Melke Allan såklart att bli av med spelare. Man började så att det var Nordenberg och inte Karlsson som var i den duellen med Bukenya. Ja, mindre vikt. Fritparkens lagen här. Pachajan får mot Benson. Jagar lite grann och sen är Hartmann som skickar. Försöker nog chippa den där skulle jag tro. Utan att lyckas med. Lägger den till Hartmann som skickar långt. Pachajan vinner den. All. Forward många flyttar upp sitt spel.
Allan heter han, va? Han hade satt och tittat på Uniteds tre senaste matcher här. Desperat letar efter en kvittering. Inte riktigt få till det med bitarna heller. Som Saba gör ett stort defensivt jobb där. Får tillbaka bollen här. Sitch. Patrik Johansson får hem bollen till Hartmann. Ska vi se om Hartmann får hem bollen och Assyr ska sätta hård press. Ja, Hartmann är kylig där. Känner hem till Hartmann. Jag ser det här enkelt via Jashåker. 1-0 underläge efter första halvleken borta mot arameisk syrianska. Men Jonathan Lundberg såg till att... Och det är nummer 24, högerbacken Pontus Rödin som får bollen här. 17 år gammal. Ja, helt klart att de går högre upp i press. Men... Han är Sisinga mot ifrån sig. Spela i Superettan 2018. Högdramatiskt förstås. Återigen inåtskruvad. Når... Sandström, fin boll i djupet. Inspelet är bra mot Mendy som kolliderar med Hart. Fjärde minuten snart. Kanske Skellefteå hittar någonting sent i den här halvlek. Brinkman med bollen in som Hartmann. Kommer André Hjernberg med ny hörna. Den är bra slagen. Hartmann kan boxa undan. För en stund där också Florén. Lyftningen kommer från Holmberg. Ingen offside. Hartmann ute. Och greppar. Blir den andra halvleken. Och Cesar går under. Antars Bibi och Kenya skickar in den också. Hartmann är där. På... Linköping-spelare. Amerikanen igen får en liten törn, landar. Där kommer det mot bort ytan, där finns Hartmann. Den första med bland annat assist till 2-0-målet. Och här. Inledande skedet i den här matchen som blev mycket farlig framför Hartmann. Men blir också farlig. Ny chans till inlägg. Kommer här och då är Hartmann. Position, väljer Krantz här ute till vänster. Krantz mot Bagir, där finns Hartmann. Han hittar in i första stolpen, men där är Hartmann och... Rum som tar den, går mot bakre ytan. Hörn och hörnan. Lite längre hörnan den här gången. Oj! Hörnan kommer där mot den bortre stolpen. Hartmann är bra fram. Ja, härligt att se att... Då kan det fångas av Hartmann som ska gå på utspark här snabbt. Till Matheus Garcia Fernandes. Bra hemåtarbete här från Patrik Johansson. Men då måste det väl komma ett avslut. I ansiktet menar han på sig till domaren. Men ingen åtgärd. Kommer inte åt den för Bukenya löser det. Läser. Johansson kan trycka på nytt. Fjär på språng där, men Bukenya hinner störa honom så pass väl att bollen till slut hamnar. Nej. Ja, ett bra skottförsök, men det var inte så pass hårt. Och till slut till Michael Hartmann, som kastar igång snabbt. Michael Hartmann, och han i sin tur sätter fart på den, tic-tac-toe. Bra gjort. Ja, snyggt. Lyckas ändå hålla den. Bra gjort av Hartmann. Nu ser det ut som att Skellefteå håller på att förbereda ett byte. Han rädda. Så det är en fin medtagning. Dyka ner och fånga den. Hartmann ska sätta igång det här på Alm som har att springa här. Engberg är också snabb. Hartmann vill igång igen snabbt. Han vill i alla fall inte bevaka någon poäng här. De kör. Klättrar de på Parsoja. Snabba tecknar redan direkt att han är okej. En minut. Och se. FC Linköping City. Så här.